God morgon allihopa. Idag håller min röst på att försvinna. Men jag har redigerat en vlogg nu på morgonen. Så nu kan jag äntligen gå upp och äta frukost. Och idag ska vi till Six Flags. Det är en sjuk... liksom, jag vet inte vad. Alltså det är en nöjespark med massa karuseller. Och karusellerna är... alltså... de är så sjuka så att jag vet inte vad. Och nu är vi på väg och jag har på mig en tröja ifrån H&M och ett par shorts från Brandy och Adidas skor och väska från Topshop. Någon lyckades stoppa vår toalett nu på morgonen. Mycket intelligent människa som gjorde det. Jag vet faktiskt inte. Det var faktiskt inte jag. Nej, men vi får hoppas att det löser sig. Åh gud, alltså jag har tänkt att jag ska tvätta håret de senaste 3 dagarna. Har jag gjort det? Nej. Alltså varför blir det alltid så här? Varför kan den inte vara i mitten för? Jag har faktiskt inte kollat upp vad för grejer man kan åka på Six Flags. Men jag såg Shane Dawsons video när han pratade om folk som har dött där. Det känns ju väldigt safe. Nej, men det blir nog kul. Vi kommer dock inte hinna åka allt. Jag tror inte vi kommer vilja åka allting heller. När vi var på Universal, då åkte vi ju allt. Nu är vi framme här vid Six Flags och det ser ju helt jävla sjukt ut. Och det är svinvarmt ute idag. Det här är vårt första åk. Nu har vi åkt den här twister-grejen här. Det är liksom 2 tåg som kör bredvid varandra. Och den var väldigt lugn och väldigt skön. Det är nog den lugnaste vi kommer åka idag. Och vi tänkte att nu ska vi åka den här orange-blå. Den här ska vi åka. Scream heter den. Scream Ride Out Loud. Nu har vi åkt den där Scream. Ingen höjdare tyckte jag. Jag tyckte att den var väldigt tråkig. Den gick långsamt och var väldigt obekväm. Det är liksom så här, man fick så ont i huvudet för att den hackade så mycket. Nästa grej vi ska åka nu, det är typ en gummibåt som åker i vattnet. Alltså det, om ni varit på Liseberg, det är typ som Colorado om jag fattar det rätt. Den här har vi nyss åkt. The New Revolution. Och när vi kommer hem, då ska jag... alltså då ska jag sitta i 10 minuter och prata varför ni aldrig ska gå till Six Flags. För det här är, alltså det här är värsta stället jag varit med om någonsin. Det står att den här kön kommer ta 1 timme. Men vi stod här, alltså det var lika lång då. Och det tog 2 timmar, alltså. Och det är så varmt, alltså det är 50 grader ute. Jag kommer nog aldrig komma tillbaka till Six Flags någonsin. Alltså det här... jag rekommenderar ingen att gå hit, helt ärligt. Det är jätterivat för de har slagit massa världsrekord med deras bergochdalbanor och grejer. Men alltså, hittills, min experience är så otroligt dålig från det här stället. Speciellt den där bergochdalbanan, som det var därför jag kom hit. Alltså mitt blodsocker sjönk förut så att jag höll på att svimma och spy. Och ändå ställde jag mig i den kön som var en, alltså det var dubbelt så lång tid än vad det stod att det skulle ta. För, alltså ingenting, ja, jag kommer prata mer sen. Nu har vi faktiskt bestämt oss för att åka hem, alltså det är bara besvikelse efter besvikelse det här stället i... Jag är chockad för hur dåligt det här är. Alltså det är så varmt just nu så vi får stå utanför bilen och vänta på att AC:n ska starta. Så vi kan inte gå in i bilen för det är för varmt. Det är så varmt att GPSen har överhettats i bilen. Alltså jag orkar inte mer den här dagen. Nu är vi vid huset och ska bada. Så den här dagen kanske blir lite bra i alla fall. Ja, det är sjukt varmt, jäklar. Nu tänkte jag prata om situationen jag hade med Six Flags idag. Och varför jag tycker att ni där ute ska spara era pengar och göra något roligt istället för att gå dit. För det första, det är otroligt varmt i Los Angeles.
Six Flags ligger som många andra ställen mitt ute i öknen. Det var 40 grader. Här saknas det klipp. Så jag fick inte med allt jag ville säga. Så om ni följer vloggarna i fortsättningen, då kommer ni se när jag filmar det här egentligen. Det jag ville säga är att på platser där det är så pass varmt och där det vistas mycket människor brukar det vanligtvis finnas någon typ av AC. Det finns inte på Six Flags. Alltså inte ens, alltså där man äter mat och så, alltså det finns ingen AC. Och när vi var på Universal, oj, nu är det en människa mitt emot mig. När vi var på till exempel Universal, så i alla köer så var det fläktar och allting för att man ska kunna behålla kylan. Men det finns inte här, för att Six Flags, det är väldigt gammalt och det har inte uppgraderats på 30 år. Alltså det ser likadant ut. Och det märks även på alla rollercoasters, alla berg-dalbanor, att de är väldigt gamla och dålig kvalitet. Alltså visst om de har massa världsrekord, men de var inte bra. Alltså jag älskar berg-dalbanor. Alltså jag åker vad fan som helst, sjukt eniga. Men de här var inte bra kvalitet. Alltså det var inga bra banor. De var inte roliga och galna och snabba. Alltså de ser skrämmande ut, men de var verkligen inte det. Så det var en stor besvikelse för en berg-dalbans älskare som mig. Och sen också hade jag ingen energi, för att jag har lågt blodsocker. Och i kombination med den här värmen, alltså som jag sa i videon, så höll jag på att svimma och spy på samma gång. För det är det som händer när mitt blodsocker sjunker. För att det är alltså för varmt, och det här hände i en kö. Det var för varmt. Och vad, alltså, vad ska vi göra åt det liksom? Six Flags är en blandning av dålig, alltså funktionalitet och dålig kvalitet. Och också det här som jag pratade om med den här berg-dalbanan The New Revolution, som var, alltså det var det jag var mest taggad på, för att det är en virtual reality berg-dalbana. Man åker med ett par glasögon på sig. Jag vet inte vilket märke det här glasögonen är, så jag vill inte så här kasta skit på något företag, men man har ett par glasögon på sig i alla fall, där det spelas upp en film samtidigt som man åker. Anledningen till att den här kön tog dubbelt så lång tid än vad det stod att det skulle göra var för att glasögonen överhettades, så de skickade ut 8 pers åt gången i den här berg-och-dalbanan. Och återigen på dålig funktionalitet, de hade 2 vagnar som inte gick kontinuerligt. Alltså det gick inte så här, utan det var liksom en kom och så satt de och väntade tills nästa kom ner. Så fick man sitta och vänta för att gå av, för att den skulle gå. Alltså det var så här, det var inget flow i det. Glasögonen överhettades, så vad det nu var för märke på de här, inte så jävla bra reklam till det företaget eftersom de inte funkar. Och även fast jag står där och har svimmat och mår så jävla dåligt och bara vill gå hem, så alltså jag står i den där kön så lång tid i stekande sol, och liksom min familj säger till mig flera gånger så här: nej men alltså vi ger upp, vi går härifrån, det här, alltså vi klarar inte av det här. Men jag står ändå där och bara nej, jag ska åka den här. När vi väl kommer fram och får sätta oss och vi får de här glasögonen, då funkar de inte. Alltså när vi är på väg upp och den har startat, då i mina glasögon, för det står en text typ så här: titta rakt framåt för att aktivera dem. Och då har jag har suttit där liksom innan det startar och liksom tittat rakt framåt. Och sen är det en procentmätare som liksom visar hur mycket de laddat, och den står på 0 när vi är på väg upp. Så att allt jag ser, det är bara svart och en text. Och jag bara what the fuck. Och sen när det börjar åka, då börjar den här ladda. Jag ser ju liksom framför mina ögon så här hur det, ja, procenten fylls i. Och det går ner, alltså det går, eller först går det upp och sen går det ner till 0. Och så går, alltså det håller på sådär medan vi åker runt. Och till slut så har den laddat klart. Men då är den helt osynkad. Alltså den här filmen som spelas framför den, det är ett flygplan typ som åker runt.
fick jag berättat för mig efteråt. Och allt jag såg, det var, alltså, det var ett flygplan som stod i sitt garage och inte åkte någonstans. Man får inte ta av sig glasögonen under åkturens gång. Och det är jättefrustrerande att sitta och kolla på, alltså, det, ett garage medan den åker. Och det är heller ingen, det är ingen vild så här åktur. Utan, alltså, så det är en ganska dålig bergdalbana i sig. Det var ju liksom filmen som man ville se och det funkar inte, alltså mina glasögon funkar inte, så att det jag gör, det är bara att jag stänger ögonen och så åker den där jävla liksom bergdalbanan bara och blundar. Så att, alltså jag får inte se filmen för att, och det spelas heller ingen film, alltså den, det flygplanet rör sig inte, jag bara står där inne i garaget. Även när vi har kommit fram liksom står jag kvar där. När vi går ur bergdalbanan då, alltså vi går ut först, för vi satt längst fram. Och då ser jag att det är två andra, alltså när man lämnar tillbaka glasögon så är det två andra personer som säger de här funkar inte. Och då får de åka igen. Och jag, alltså jag är så done, så jag, alltså bara lämnar tillbaka dem och bara nej, jag tänker inte åka igen. Och så bara går jag därifrån. För att jag har stått i den där kön så jävla länge liksom, jag orkar inte. Jag vet inte om det bara var vi tre, och det är ändå mycket, alltså det är 3 av 8 glasögon som inte funkar. Och då är det redan jättemånga som de redan har tagit bort, om ni fattar. Det skulle som sagt kunna vara mer, men vi gick ut först, så jag hann liksom inte se alla som lämnade tillbaka sina glasögon. Men alltså det var så sjukt besvikelse. Alltså här har man mått så jävla dåligt, man har pinat sig igenom det här till något som inte ens funkar. Så det är därför jag säger, alltså gå inte till Six Flags. För att man får inte vad man vill ha. Alltså det är bara en besvikelse. Det är i alla fall vad jag, alltså från mig till er, alltså jag delar med mig av min experience. Alltså det kanske finns någon som har en jättebra experience. Och det kanske är, alltså bättre att gå på vintern eller någon gång när det är kallare liksom. Men jag säger bara att från en som älskar bergdalbanor och nöjesparker, riktigt dålig kvalitet. Det var allt jag ville säga helt enkelt. Så för nu har det så bra. Hejdå.